Välkomna! I det här avsnittet ska vi prata rutiner. Med mig har jag Eka Lundin, Trader. Och jag tänkte att vi ska egentligen hoppa rakt in i så här, hur ser en vanlig Trader-dag ut? Det finns ju ingen vanlig dag så, men jag tänkte om det finns lite typer av rutiner som man kan jobba med för att förbereda sig och framförallt få ut så mycket som möjligt. Så här, hur brukar starten på en vanlig dag, då, en arbetsdag, se ut? Jag brukar ramla in på kontoret ungefär halv åtta, åtta, ja. ungefär en timme innan den vanliga Stockholmsbörsen öppnar. Det kommer lite europeiska terminer som kör igång vid åtta. Det kommer mycket pressmeddelanden, mycket info. Man får sätta sig ner och ta det ganska lugnt, luta sig tillbaka och gå igenom informationen. Jätteviktigt för att kunna få en ganska lugn start på en ganska hektisk dag. Okay. Så det är skönt att vara uppe i tid. Så Det är ju verkligen en till en och en halv timme innan och ambitionen då anar jag med den där timmen är att försöka få en uppfattning om vad, vad ska den här dagen bjuda på så att man är så påläst som möjligt. Ja. Och det där går inte att göra dagen innan tänker jag, utan du måste liksom få rätt mindset samma dag. Ja, du kan ju göra lite analyser på kvällen och så där, absolut. Men eh, i alla fall om man ska daytrada och tolka den nya färska informationen som kommer på morgonen. Då måste du läsa den på morgonen. Och Du pratar lite europeiska terminer. Man mm. kollar lite dags då kanske. Kollar ja. hur det gått i Asien över natten. En del företag kanske har rapporterat, läsa på lite där. Ja. Och bru Brukar du då så här försöka bygga dig en uppfattning om vad som ska hända under dagen? Har du liksom en gameplan redo eller känner du bara att mm. nu har jag så förberett jag kan för det som har hänt än så länge? Ja, men så är det ju. Alltså, man ska inte förbereda sig och kanske Eh, ha en jättetydlig plan ut att den här aktien, den ska jag köpa och eh, det ska man ha lite sådär tycker jag i alla fall. Mm. För Då tycker jag det är roligare att man eh, ja, jag ska titta på den här aktien. Sen behöver inte det betyda att jag ska göra en affär utan jag ska titta på de här. Den marknaden som jag följer och så där. Om det kanske händer, då vill jag göra det och så där. Eh, titta lite på marknaden, hur den beter sig och den om den kommer överens med din vad du tror, så då har du ett bra läge att göra någonting. Okay. Men inte bara kasta dig in. Det tycker jag inte Nej. utan mer ta en analys. och ja, Här kan det hända någonting som är av intresse idag. Det låter nästan som att halva grejen är också bara att komma in i lugn och ro, hitta det liksom rätt stämning ja. så man är förberedd mentalt inför dagen. Yes. Vad händer sen kring nio snåret när börsen börjar öppna? Ja, men det är väldigt stökigt kring ja. öppningen. Det är väldigt mycket. Då ska all information tolkas. Nya ordrar ska hit och dit. Det ska säljas och köpas så att eh, morgonen är ju eh, väldigt rolig. Mm. Den, den bästa tiden på på egentligen. Också den tid på dygnet som man gör bäst ifrån sig, i alla fall för egen del. Mm. Eh, så att den är väldigt viktig och därför är det viktigt att komma in i tid för mig och eh, kunna sätta mig där och göra bra ifrån mig tid på dagen. Ja, för stor del av volymen sker ju vid eh, både öppnings och slutkallen, mm. så då är det ju ganska viktigt att man är där och är förberedd. Hur mycket handlar du i just den där första kvarten inför börsöppningen? Eh, nej, men jag skulle ju säga att. Eh, ungefär ja, men några affärer gör man ju varje dag ja. i direktöppningen. Är man lite osäker på vad som kommer att hända så då tar man ju bara ett steg tillbaka man kan ju vänta. Ja. Fem minuter bara. Titta Just. vad som händer mm. ehm, så att man behöver inte stressa sig in. Dagen är ju ganska lång. Den är ju det. Ja, men okej, okay så börsöppningen kommer. Där sker det en hel del förändring. Man, marknaden ska tolka informationen som har skett över natten eller helgen. Vad händer sen då? Ehm, har du något sikte under dagen eller tar du det lite som det kommer? Ehm, varje dag är ju unik, ja. ehm, men ofta så brukar det ju balansera sig och hitta någon typ av rätt pris i specifika marknader eller aktier runt ja, men 11 kanske. Mm. Då börjar det börjar lugna ner sig och både köpare och säljare är ganska nöjda och hittar ett pris som accepteras av båda. Mm. Ehm, och Sen så kommer det ju. Oftast finns det ju en agenda, det kommer rapporter, det kommer statistik ehm, så det kommer ständigt ny information som tolkas och så fokuserar man på den marknaden och så hänger man på. Och har du då tydligt klart för dig när det finns sådana där tidpunkter då amerikansk statistik ska komma in så du är väl förberedd inför de hållpunkterna på dagen? Ja. Och är de en del av morgonrutinen att försöka måla upp så att man är så väl förberedd inför? Ja, men det beror på vad det handlar för någonting, men absolut, det är viktigt att veta om vad det är som kan hända. Det kanske inte spelar sån jättestor roll för mig hur oljelagret ser ut idag men sitter jag och handlar oljaaktier till exempel så kan det vara väl nödvändigt att vara analyserad på, ja, på det. Då. Mm. För det är det jag också tänker. Det finns otroligt mycket nyheter och otroligt mycket händelser under dagen. Ja. Att det blir ett brus så man måste någonstans sortera och ha klart för sig. Vad, vad tror jag påverkar mina innehav? Ja, exakt. Men kring lunch då brukar du alltid lugna ner sig lite lätt. Ja. Går du ner i någon form av lågintensiv, du käkar lite lunch ja. Håller du koll på börsen då eller kan du koppla av helt? Uh, nej men Jag håller koll. Vi käkar ofta med mina kollegor framför skärmarna och så där. Det är ganska härligt att, att kunna luta sig tillbaka och titta lite sådär. Uh, få lite andra ögon och uh, kanske ta ett steg ur marknaden och så tittar man runt lite och ser någonting. Mm. Uh, så lunch framför skärmarna är ju naturligt i alla fall. Det är standard. Ja. Och vad händer sen under eftermiddagen då? Hur eh, brukar det förändra sig någonting? Eller om nu marknaden har hittat sin riktning under förmiddagen, hänger den oftast i då? Eller? Ja, absolut. Ehm, framförallt när USA börjar öppna mm. och vakna till så kan det ju hända stora grejer. Ehm, de är ju storebror som styr och, styr och ställer. Ja. Ehm, så att det är väldigt viktigt då att titta på vad som händer där och om det är nog bolag som rapporterar där som kanske har samma verksamhet som vi har i Sverige här och till exempel sådana aktier. Då. Och sen då efter USA öppnat där på sen eftermiddagen. Då började det ju gå mot sin stängning här i Sverige och Europa. Hur, hur börjar man förbereda sig för slutet av dagen? Vad um, blir liksom det du kikar på då? Slutet av dagen tycker jag i alla fall är ganska rörlig, eller rörig. Ja. Um, så jag brukar alltid försöka ta mig ur marknaden i det specifika aktier som jag vill då, um, lite tidigare, ungefär klockan fem ungefär. Mm. Um, just för att Stängningen är rörig och det blir att priset kan variera så mycket som jag inte kanske har räknat med eller är förberedd på. Så då brukar man ju titta på vad som händer i morgon och glida in på lite sån analyser. Så väldigt ofta har du redan tömt din portfölj vid 17. Ja. En halvtimme innan börsen stänger. Mm. Vad är det som får dig att känna att det är så rörigt? Då? Är det... Ja, men det är precis som på morgonen så är det ju väldigt volatilt och det är mycket, mycket ordrar som ska som ska genomföras och priset varierar ganska mycket. Ja. Och. Eh, jag vill du... inte landa i något läge där du inte kan stänga heller. Nej, exakt. Visa. Utan då får jag, får jag ett pris som jag kan acceptera lite tidigare. Då tar jag det. Ja. Eh, yes. Och sen då 17.30 vanligtvis. Då stänger ju börsen. Då är den här dagen över. Va, vad händer där? Är det direkt liksom packa ihop väskan och dra eller gör man någon form av utvärdering av dagen? Och... Ja, men jag kan skriva ner en liten. Liten dagbok. Ja. Det kan vara att tänk på det här imorgon eller tänk på att göra så här och gör inte om det är felet eller vad det nu är. Så små enkla rader mm. till imorgon, Enkla tips. Titta på den här aktien. Liten dagbok bara. Ja. Ja. Men du gör inte någon större analysverksamhet liksom för att förbereda kommande dag, utan det tar du där på morgonrutinen. Ja, exakt. Så den är ju väldigt viktig morgonen. Och hur enkelt för dig är det att sen stänga av? För det är ju också en sån här sak att man kan bli väldigt engagerad i sitt yrke som trader och börsen må vara stängd 1730, men tankarna fortsätter en bra bit efter. Är du duktig på att stänga av där vid 1730? Den här dagen är över. Nu ska jag liksom börja med mitt civila liv eller det vanliga livet. Det är både och. Det är ju både för och att kunna jobba med sin hobby. Eller säga. Ja. Så det är klart att man sitter och tittar på hur det går i USA. och vad det nu är där borta. Men det är också viktigt att kunna ta ett steg tillbaka och göra annat och, så där. Ja. och Det känner man ju. Är du helt slut efter en dag? Nej, men då, då vill du inte ens tänka mer på det där. Nej. Då kommer det sig en ganska naturligt. Att stänga. Ja, exakt. Men vad hjälper det dig då att småkika lite fram till tio snåret när USA stänger? Hjälper det någonting eller är det mer bara för att? Ja, men du kan ju se om ut. det har varit oroligt i USA till exempel. Ja, då kanske vi får en liten negativ öppning i morgon. Okay. Um, och Men det hinner du också göra på morgonen och titta lite hur det har gått. Mm. Um, så det, ja, det är mer av intresse kanske än vad det kanske ger i, i arbetet. Okay. Mm. Kanske ger någon form av tanke, någon gameplay på ja, i ja. morgondagen. Mm. Okay. Men och, under hela den här dagen så man lär ju naturligt ha lite olika energinivåer. Mm. Hur, hur gör du för att hålla en så hög fokus på energinivå som möjligt under dagen? Nej, men det, det är viktigt att ta pauser. Ja. Um, Samtidigt så, så är det ju. Vi är ju väldigt på hög spänning jämt ju. Så fort det kommer någon ny information eller vad det är, då måste vi vara där och agera på en gång. Um, så det är hektiskt, det är det ju och det kan vara långtråkigt också. Och det gäller ju att som sagt vara beredd när det väl gäller. Ja. Um. Och för Yrket som trader innebär ju inte att du gör en affär var och varje sekund utan mycket är ju kanske då bara vänta, se vart händer det någonting? Vart uppstår det eh, en signal som jag kan jobba med eh, antar jag. Utan det blir mycket väntande också. Ja, det kan gå flera timmar mellan affärerna. Ja. Det är inte konstigt. Och Är det då man tar den här liksom andningspausen och zonar ut lite eller bara tar en liten snabb promenad? Ja, men det kan vara viktigt. Det. Ja, eller ta en fika eller surfa på nätet eller vad det nu är. Lite så konstpauser. Ja. Det är viktigt. Så, så man håller. Ja. Och utöver själva börsdagen då. Man behöver ju ha lite rutiner för träning och god mm. kosthållning. Hur duktig är du på att jobba med de bitarna? Um, jag försöker lägga mycket prioritet på det, ja. men um, jag lite, tränar lite längre på morgonen och jobbar igenom analysen på morgonen lite stressigare. Så det är viktigare att få komma på träning och, eller sova ut. Mm. Det man känner för. Uh, jätteviktigt att hålla min fysik och mentalitet framför allt stark för att kunna prestera. Men sova ut säger du så att är inte är helig att du måste vara inne åtta varje dag utan det kan du kan liksom trilla in där vid halv nio. Ja, det beror på. Det kommer ju lugnare perioder till börsen så då kan jag ju tillåta mig att komma halv nio från gymmet eller liksom vad det nu är. Jätteviktigt. Men så att man ändå har en liten start inför själva öppningen vid nio. Ja, jag kommer kvart i nio, då är jag försenad. Okej, okay. mm. ja, men det är bra. och ja. Det är ju viktigt att ha de där reglerna och rutinerna för man blir ju egentligen en egenföretagare i viss mån. Ja. Du styr ju över din, egna, din egen handel och ska bli framgångsrik på det. Så att rutiner känns som en otroligt viktig del av att faktiskt kunna lyckas i det långa loppet. Ja disciplin. Oh. Ja, mm. grymt. Eh, hoppas det har gett dig som tittare lite mer känsla i alla fall för hur äckas rutiner ser ut och hur en typisk börsdag. Sen vet vi ju alla att eh, Ibland så blir det ett total kaos på börsen och då kommer alla tidiga planer att bara utraderas. och sen får man försöka gräva sig igenom gyttjan. Men det är ju kanske det fina Exakt. i, i själva handeln. Det ja. Så tipset blir ju helt enkelt att försöka börja bygga sina egna rutiner och, och hitta sina egna eh, sätt att jobba med börsdagen man har framför sig. Eh, och Förhoppningsvis ska det ju leda till bättre affärer. Jag tror att vi säger tack för oss. Och så ses vi framöver. Tack!